morgon på er och välkomna till en ny vlogg här ifrån Kreta. I dagens video kommer ni få hänga med på dag 3 och 4. Idag är det lördag. Ska se vad klockan är. Den är 9. Vi har vaknat. Fixat oss lite. För att idag på förmiddagen här så ska vi åka in till centrala Chania. För att vi bor ju lite utanför. Men på lördagar bland annat så är det marknad inne i Chania. Så då tänkte vi att ja, vi åker dit. Jag kan visa vad jag har på mig. Här. Den här klänningen, om ni såg förra vloggen, så köpte jag den igår. När vi var ute och strosade. Alltså så fin. Kolla liksom. Supertjusig. Så den ska jag ha idag. Jag har ett bord där. Den ska jag ha idag. Jag hade dock velat ha typ så här sandaler till det här. Men vi ska ut och gå massa då liksom i stan. Så det blir sneakers. Men de är ju cute också, det är mina sandaler. Så det blir bra. Jag är taggad på att åka in på marknaden faktiskt. Men alltså, igår så var det liksom molnigt hela dagen. Så egentligen skulle det vara bäst ifall marknaden var öppen då och gå då. För att det var lite svalare. Så att idag blir det liksom strålande sol på oss. Ser ni? Kolla vad fint det är. Men det är inte på samma vis den här värmeböljan som var när vi kom hit. För det har varit 40 grader de två första dagarna. Dagen vi kom och igår. Men nu så ska det vara runt över 30 någonting. Det ska inte vara 40 liksom. Så att det underlättar ju lite i alla fall. Ja, nej men nu så ska vi bara packa ihop oss. Och sen ska vi snabbt till frukosten. Och sen drar vi. Vi skulle till taxin, men sen så var han med bilderna där nere. Och då kollade vi på dem. Och det var två stycken som var ändå rätt fina. De var inte de här konstiga poserna. Så vi bara, ja men vi tar de här två. Och så kostade de 18 euro. Sen då så sa han, ja du kan få alla för 25. Och vi bara, nej men vi behöver nog inte alla. Men sen betalade vi 25 ändå och fick alla. Han blåste oss. Men ni får se dem sen, de stela bilderna. Vi åkte in till Chania för den här marknaden då. Men det blev en liten fail. För att det var bara en matmarknad. Vi trodde det skulle vara så här, men massa kläder och sånt här. Men det var, där är ett fort. Ja. Dit kan vi gå. Ja, vi trodde det var kläder och sånt där, men det var det inte. Så nu strosar vi runt här och ser vad vi kan hitta för skoj. Men det fanns lite butiker och sådär, så dit kan vi ju gå sen. Uppdatering. Vi hittade klädmarknaden. Så nu ska vi gå runt och kika. Oh, massa fina smycken. Gud, sånt här. Alltså, man blir ju helt överväldigad dock. Hur mycket grejer det faktiskt är. Är vi tillbaka på hotellet och alltså vi skulle ta taxin hem och när jag satte mig så bara ryckte det i klänningen och den gick sönder. Ja, jag köpte den igår, 400 spänn. Ni ska få se. Alltså kolla här, den här liksom lossnade redan, för den ska sitta fast i den här som på den här sidan så. Men den ryckte så Carl satte bilen och knöt ihop här någon ja provisorisk lösning med, ja, med de banden man har för att hänga upp på en galge. Alltså, ja, jag får se om jag kan försöka göra någon lösning med det här. Jag blir jätteledsen. Den var ju jättefin den här klänningen. Ja. Jag vill ju liksom använda den på den här resan liksom. Hemma, ja, då kan man ju fixa det. Men vad gör man nu? Ja, klockan är i alla fall 13.25.
Och alltså grejen att jag kollade på UV-indexet i bilen hem. För jag har en app. Jag har en app. Här. Alltså fattar ni att nu 13:25 så är det piken på det varmaste och högsta UV:n. I Sverige är det ju mycket tidigare liksom. Alltså det är 10. Förstår ni det eller? Det är farligt. Ja, men jag ska se. Jag köpte några saker. På Bershka så köpte jag ett par linnebyxor som är så här ni ser. Så fina, jag vill att ha såna här. Superkul. De var dock ganska långa, så när jag kommer hem så får Ophelia hjälpa mig att sy in dem. Sy upp dem, för vi ska göra det med lite kläder. Vi ska träffas och sy upp kläder. Playdate. Nej, men jag kan använda dem nu också. De är bara lite långa. Ja, sen på Zara så köpte jag en jättefin t-shirt som är så lite kortare i ärmarna så. En sån här bara. Cute. Jag gillade urringningen och allting. Och sen så köpte jag en jättefin rosa klänning. Oh, så fin. Kolla. Jag vet inte om ni ser det. Det syns typ bättre här. Kolla, så tjusig. Så är den så här lång. Och sen bak så har den öppen rygg. Ser ni? Ja. Så tjusig. Nu har vi tagit oss till poolen. Och vi har hämtat lite dricka. Karl han har väntat fortfarande på sin. Men jag går tillbaka. Jag har vatten. Och jag har Fanta. Och nu så ska jag chilla. Det har gått ganska långt idag. Jag ska kolla. För klockan är 2:30 nu. Vi har gått. Jag har 9000 steg. Så nu ser jag fram emot att bara slå mig ner här. Jag har med mig. Jag läser ju på min Kindle. Jag läser just nu Twisted Love, första boken. Jag är snart typ hälften igenom den. Och innan dess så läste jag precis klart Happy Place. Den läste jag fram till, vi var på hotellet i Köpenhamn. Där läste jag klart den innan vi flög. Så nu så ska jag njuta och ta det lugnt och koppla av. Har det gått ett litet tag. Jag har suttit här och redigerat på, just det, där är min borste. Ni står på den just nu. Så då kan jag inte använda den. Ja, men då tar vi en annan borste då. Om det ska vara så. Klockan är 8. Och jag har inte filmat sen vi var på middagen. Vilket var typ 6:30. Det var då den öppnade. För att jag har suttit och redigerat på första vloggen. Och det tänker jag att, ja men det vill ni väl att jag gör. Så att ni får en video. Så det är det jag har gjort. Och nu är jag klar med vloggen. Den håller på att rendera. Och medan jag väntar på det. Så sminkar jag mig här lite granna. För att sen vi. Vi inväntar att det ska bli solnedgång. För att jag har ju ett samarbete som jag håller på och fotar och filmar på. Som kräver lite olika locations. Olika outfits och så vidare. Så då tänkte jag att ja, det är klart jag ska fota och filma vid solnedgången. Så det är det vi nu väntar på. Jag ska fortsätta, jag måste göra en thumbnail också på vloggen innan jag kan lägga upp den. Så att jag förhoppningsvis så hinner jag väl göra den innan vi drar. För då kanske jag kan få upp den här videon ikväll om jag har tur. Jag vill ju inte att det ska bli för sent. När den kommer ut. Men vi får se hur mycket jag hinner innan solen går ner. Den har börjat gå ner nu. Men jag vill att det ska bli lite så här rosa på himlen. Som det var igår kväll. Det var superfint. Det såg ni i förra vloggen.
helt rosa och fint. Det är showtime. Jag hann dock inte göra klart thumbnailen för att det var lite strul. Jag håller på att försöka med redigeringen, det går inte riktigt ihop. Oj, jag ska ner en trappa till. Så jag har inte hunnit göra klart det, men jag får göra det sen när vi kommer tillbaka till rummet. Men nu så ska vi gå ner till stranden och fota och filma. Och jag har slängt på mig en klänning. Den här. Den är ifrån Bershka, men jag köpte den för något år sedan, eller två år sedan säkert. Jag har den i blått också. Men alltså så fin, så det kommer bli skitbra. Det är väl precis. Lite solnedgång, jättefint. Så nu ska jag springa runt och fjanta mig framför folk. Du skäms över mig när jag gör sånt här? Ja. Ja, men jag skäms inte. Nej, det är ju bra. Det underlättar, så att säga. Jag tänker inte springa med dig i vatten. Du behöver inte springa med mig. Nu är vi här. Nu ska vi fota. Carl är less på mig. Alltså, men jag springer runt som en idiot här på den här stranden. Det är så roligt. Alltså, twirlat runt, sprungit i vattnet, skämt ut mig, folk har stått och glott, Carl har skämt ögonen ur sig. Men alltså, vad gör man inte? Alltså, han bara sa verkligen, jag är så glad att vi inte är i Sverige just nu. Carl, jag måste bara skölja mina fötter. Ja. Ah. Men, jag tror att vi fick väldigt bra content, så jag är nöjd. Nöjd. Det är så kul, alltså jag gillar ju att göra såna här grejer. Även för att Carl skäms. Men det blir så fint. Nu ska du skölja fötter. Är du trött på mig? Ja. I de här sammanhangen. Vid ett tillfälle så kom under tiden vi fotade så kom tidvattnet in. Och vid ett tillfälle, alltså hela min väska blev dränkt på stranden. Så den är helt sandig, det syns typ inte. Jag har borstat av det mesta. Den blev helt sandig. Ja, vad gör man inte? Alltså min kamera låg där i, by the way. Och som tur var så blev den inte blöt. Det hade inte varit kul. Vi får stå här inne. Nu har inte så stänga dörren. kolla på fotboll. Men jag har ju bilderna från fotograferingen. Ja. Nu ska vi se. Det blev lite skammande på priset. Vi ville ha två bilder. Men sen så sa han bara, ah, men ni kan få alla för 25. Och vi bara, nej men vi behöver inte alla. Och sen stoppade ni alla bilderna ändå. Och sen så såg vi att, oj, vi har ju visst betalat 25. För vi tänkte så här, ah, men han ville väl vara snäll och ge oss alla bilder. För han behöver ju ändå inte dem ändå. Varför ska han ha bilder på oss liksom? Så då antog vi så här, ah, han stoppar ner dem nu. För det priset vi sa, 18 då. För två bilder. Ja, så här har vi en. Alltså det är så här. Vad är det här? Så. Men ändå, den här är ändå acceptabel. Är den. Den här är vanlig, fin. Liksom, den gillade vi. Den var den, en av dem vi ville köpa. Cute. Den här är vidrig. Vi tyckte det var så stelt. Alltså stackars oss. Vad är det här? Titta här! Alltså... Oh! Alltså, handen så. Nej, men alltså det är så turistigt. Det är så turistigt. Ja. Jag är brun i alla fall. Fint. Den här tycker jag ändå är ganska söt, men Carl tycker den är jättestel. Eller nej, jag tycker den är stel. Nej, det här går inte. Det här liksom, mamma. Han bara så här. Sniffa henne håret. Den här har sett. Cute. Ja, det var den också som vi... Jag tror det var den vi ville köpa. Ah, här har vi den igen, fast i liggande form. Nej, det går inte. Ja, sen så fick vi någon himla... typ så här. Skicka vykort. Ja, visst. Den här var ganska söt ändå. Ja. Bilder för 300 spänn. Alltså, ja, men någon är nog fin... Som vi kan sätta upp på min fotovägg hemma.
tänker jag. Alltså det här var stelare än liksom att jag springer runt och gör piruetter på stranden liksom nyss. Ja. Men nu så ska jag har suttit och redigerat, första vloggen är ute så det känns jättebra, klockan är typ 10 någonting. Jag ska sminka av mig, lägga mig i sängen, knappra på mobilen, kolla på någonting. Kolla på fotboll som sagt. Men vi hörs imorgon, vi har inga speciella planer imorgon, vi får se vad vi gör. Men vi ses imorgon. Oh, god morgon på er och välkomna till dag 4. Klockan är så mycket som 8:39 och vi har gått upp, klätt på oss träningskläder för vi ska dra till gymmet. Vi var och spannade in det igår kväll och det var faktiskt förvånansvärt stort och nice. Så att vi ska dra dit nu på morgonen här. Se vad vi hittar på, springa lite eller något. Tillbaka på rummet. Klockan är 9:30. Och vi är lite slitna. Jag sprang 2 kilometer. Gick 1 extra kilometer i så här högre incline. I lutning. Och sen så körde jag lite mage. Carl sprang också 3 kilometer. Och körde... Jag vet inte vad du körde. Armar och bröst. Nu är planen att vi ska byta om och doppa oss i poolen. För man är ju klibbig och äcklig nu så att säga. Så dopp. Och sen, vi kommer inte gå till frukosten i restaurangen idag. Utan vi kommer vänta till att det öppnar där vid poolbaren. För det är där det är liksom... Ja men där bland annat så har de ju den här drickmaskinen som man bara kan gå och ta ju. Och sen så har de också massa snacks och mackor och såna saker. Så då inväntar vi det, tänker vi. Men nu så ska jag leta upp en bikini. Vi funderar också på för imorgon så är det måndag. Och då är det våran bröllopsdag, vår första. Och vi funderar på att åka ut och snorkla, för man kan göra det. Och det hade varit jättekul. Vi gjorde det på Mallorca. Och det var jättekul. Så vi funderar på att göra det imorgon. Så då får vi gå och boka det och se om det finns någon plats över till oss på den båten. Undrar vart är de åker? Ja. Är det till den ön där borta? Ja. Det är ju nice att det är så nära. Det är ju verkligen... Alltså det där berget där då. Gud vad kul. Vi gick ju förbi någon sån där grej häromdagen. Där det var så här att åka ut. Men jag vet inte om det var inte den va? Den med bläckfisken. Ja. Var det bläckfisken på det stället? Vi ska... Ja, jag tror det. Oh my god. Ja, för då i alla fall. Så var det en karta och sen så var det liksom så här nummer 1, 2, 3, 4 och så här vad man gör på de olika ställena. Typ så här, nummer 1 så är det, för det är lite grottor där, så åker man till grottorna. På ett ställe så är det att man snorklar. På ett annat så var det att man har lite chill time. Och sen så var det ett ställe där det var en bild på en gigantisk bläckfisk. Alltså, jag vet inte vad jag hade gjort om jag snorklar där och det kommer en gigantisk bläckfisk. Alltså ni tänker sån här röd, stor tentakel. Alltså, åh. Alltså det är vidrigt. Alltså jag hade skrikit under vattnet så här. Ja, så det blir intressant om man stöter på någon sån jäkel. Carl. Hej. Alltså fick jag det på film. Ja. Nu går vi till poolen. Jesus. Jag är för stark för det. Ja, du är stark. Vi funderar på att ikväll gå och spela minigolf. De hade ett ganska coolt ställe lite längre bort på gatan. Det hade faktiskt varit kul att göra. Här har du grejer du kan äta. Där är ju såna också. Jag kan inte heller äta, men det ser gott ut. Jag ska ha melon. Här är också allting jag inte kan äta.
är jätteskön. Ja, just det. Klockan är nu 12.22. Vi har varit och bokat snorkling till imorgon. För imorgon är det vår bröllopsdag, så det tänkte vi. Men vi kan göra någon rolig utflykt liksom. Ja, vi har bokat det nu. 11.30 till 13.30. Vi tog 2 timmar. Man kunde ta 4 timmar, men det kändes väldigt långt. Det finns ju inte så mycket att göra när man snorklar. Man snorklar och sen är man ganska nöjd. Så 2 timmar blir perfekt. Så det blir faktiskt jättekul att göra det imorgon. Men det kommer ni få följa med på i nästa vlogg då. Helt enkelt. För det är 2 dagar per vlogg. Men nu är vi tillbaka på solstolarna. Och vi har hämtat lite dricka. Carl tog öl. Jag blandade vin och typ... vad var det? Någon sån här limevatten typ. Jag hade börjat ta Sprite egentligen. Men det hade de inte. Men det funkar jättebra. Gott. Jag är typ 70% in i min bok nu. Den är väldigt bra. Och det är ju första boken i Twisted Love. Så jag kommer ju nog 100% vilja fortsätta läsa om hela serien. Jag gillar den. Spela Yatzy. Ja, vi behöver köpa solkräm också. Det var lite av en bummer. Vi köpte Yatzy. Men det var ingen penna med. Det är jättekonstigt att man ser att Yatzy utan... Ja, men ni vet en sån liten träblyertspenna. Så man behöver köpa en penna också. Jag fick 103 och du 102. Winner, winner. Klockan är nu 6 och vi har kommit upp till rummet. Vi har duschat och sådär. Vi stannade ute rätt länge i solen idag, men det var väldigt härligt faktiskt. Nu är det första gången jag doppade håret. Jag har inte gjort det de tidigare dagarna. Men alltså kolla på det här, hur bra det blev med lashåret. Alltså det är verkligen smälter jättefint. Kolla alla beach waves, hur härligt. Så jag ska ha håret så här ikväll. Det är inte helt torrt än, det är fortfarande lite fuktigt. Men jag ska ta och fixa mig lite granna. Jag ska sminka mig lite. Ikväll har vi tänkt att gå och spela minigolf någonstans. Ska vi. Så det blir kul. Jo, jag har ju läst ut nu boken Twisted Love. Alltså den var väldigt bra. Så nu har jag precis laddat ner bok 2. Twisted Games heter den, det är 4 böcker. Jag får mycket frågor om hur jag gör med min Kindle eller vad det ens är jag läser på. Jag läser på en Kindle, beställt den på Amazon. Jag köper ju böckerna på Amazon. Så man kan ju, det finns en Kindle-funktion liksom. När man klickar in på en bok så står det Kindle och det är mycket billigare än en fysisk bok. Liksom, så, att, ja. Så kommer den direkt ner till Kindle, det är supersmidigt. Den andra boken jag laddade ner kostade typ $7. Så det är typ så här 80 spänn kanske. Nu har jag klätt på mig. Jag har inte satt på mig skorna än, men jag har på mig den här klänningen som jag köpte igår på Zara. Alltså så himla fin. Färgen görs inte helt rättvisa, men alltså supertjusig och sen ser det ut så där bak då. Ja, och så har jag gjort lite lätt smink bara. Och klockan är nu typ 27, så att det blir bra tid att gå till middagen helt enkelt. Och sen blir det minigolf. Ska jag klå Carl? Eller det lär jag ju inte göra, men... Tror du att jag kommer klå dig? Nej. Nej, men jag klådde dig på Yatzy. Ja, men det är ju bara tur. Det är tur. Men jag är ju skicklighet. Okej, skicklighet. Du har ju faktiskt spelat golf mycket. Det finns inte chans. Okej, okej. Crispy. Det börjar mörkna. Klockan är typ 29, eller någonting, 49. Och nu är det dags att gå ut och spela minigolf. Nu är det lite svalare ute, så det blir perfekt väder. Och jag ska spöa Carl. Det är min plan.
Hur låter det? Bli spöad. Ingen försöker. Ja. Det ska jag. Är ni en konkurrent? Hej. Det är inte jättehårt. Upp för backen och ner. Och det där var lite för hårt. Vad blev det? Den är bra. Hole in one. Oh, du fick det. Ja, du fick hole in one. Vad sjukt, den fick jag på film. Det är min andra hole in one. Ja, det var faktiskt inte riggat. Nej, det är min andra hole in one idag. Okej, nu har vi sista hålet. Ja. Ja, du har ett resultat. Jag har ett resultat. Du Lisa, ja. Du fick 63 slag. Okej. Okay. Och jag, Carl, fick 51 slag. Oj. Så jag vann. Du vann. Yes. Ja, så mycket för att slå dig i minigolf. 12 slag efter blev. Ja, det är deppigt. Men jag fick 2 hole in ones. Ja, du fick en hole in one med mig. Jag fick bara en. Nu är klockan lite innan 11. Och vi har kommit tillbaka från golfrundan. Det var ju, jag vet inte om jag har sagt det i vloggen. Men vi har ju en katt. En svartvit som går runt här. Och idag så gick den runt och skrek. Den var ledsen. För innan så har vi sett att den har legat och sovit. Lite längre bort i korridoren. Och då har folk ställt ut liksom kattmat, torrfoder och vatten och så till den. Men nu, i typ går när vi kollade, så var det borta. Och sen idag så gick katten runt och skrek. Så den var säkert hungrig. Så nu på kvällen här så gick vi och köpte kattmat. En liten sån blötmatburk. Och sen nu när vi kom hem här så gick vi och kollade om den var här. Men den var ju inte här. Så han hade tagit saker i egna händer och grunt och leta mat helt enkelt. Men han lär ju komma tillbaka, för han har ju varit på hotellet alla dagar. Och då, när han kommer tillbaka, imorgon förhoppningsvis, så kan vi ge honom lite gott att äta. Nu så ska jag ta och bara lägga lite klipp och sen så ska jag sminka av mig och gå och lägga mig. Och jag kommer avsluta den här vloggen. Och imorgon så kommer ju vi har ju vår bröllopsdag. Och vi ska snorkla. Så att det kommer ni få följa med på i nästa vlogg. Men tusen tack för att ni kollade. Glöm inte att gilla och kommentera och prenumerera. Så att ni inte missar när jag lägger upp något nytt. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra. Till, vad är det vi kollar på? Jag menar. Så får ni ha det i alla fall så jättebra tills vi hörs i nästa video. Hejdå!